vidare utan bara lasar till benen. Kolla nu, kolla nu, kolla nu. Kolla Nobe, kolla Nobe, kolla Nobe. Kolla Nobe, kolla på honom, kolla på honom, kolla på honom. Nej, jag kan inte, jag kan inte. Varför går han inte in för? Ja, oh, what the fuck var det där? Golden opportunity hade du. Kan inte skjuta dig igenom. Jag hade skjutit, tror jag. Ja, istället för galler, ja. Kan inte. Han kommer tillbaka, du skojar med. Kolla på honom. Fan vad jag ägde alltså, helt sjukt. Han bästa bror. Helt fucking sjukt vad jag ägde. Wow, raid the bank. Fucking jag ägde alltså. Fucking jag ägde. Vet du hur mycket han skit ner sig alltså, jag skojar inte. Hade det varit jag hade skitit ner mig alltså.